fel och tiden lång och livet inte går sin gilla gång. Ge inte upp, ta nya tag, håll huvudet högt, imorgon är en ny dag. Håll huvudet högt och gläds åt varje minut. Var stolt och se allt det som går ut. Vinna, förlora, spela din roll. Ta mot varje dag med ett jättestort kliv. Håll huvudet högt där och nu i din liv. När allt känns fel, Kristus vår, och livet känns både orätt och hård. Var stark och stolt, lägg manken till. Håll huvudet högt, imorgon är din om du vill. Håll huvudet högt och gläds åt var minut. Var stolt och du ser allt det som förut. Vinna, förlora, spela din roll. Ta mot varje dag i ett jättestort liv. En häst kan aldrig veta vem som kommer att köpa honom eller rida honom. Allt beror på slumpen. Berwick Park blev den svarta unghästens andra hem. Det ägdes av godsägare Gordon och hans fru. Han hade rykte om sig att vara en fin man och en rättvis husbonde. John Manley, som hade blivit halt när han föll av en häst en gång, var husbondens betrodde stalldräng och kusk. Han bodde i en liten stuga nära stallet. Från första början kände sig unghästen trygg med John. Han var lätt på hand och hade ett vänligt sinnelag. Unghästen mindes vad hans mor hade sagt den dag han blev såld. Gör ditt bästa var du än hamnar, så sa hon. Och framförallt, håll huvudet högt. Unghästen hade ingen aning om hur svårt det skulle bli. Välkommen till ditt nya hem, pojken. Jag heter Glädjeskutt. Vad heter du? Jag har ingen namn än. Det får du säkert snart. Fröken Flora, fröken Jessie rider på mig. Och ibland tar också husmoren ridtur. Jag är Sir Oliver. Jag har varit här längst av allihop. Blev du av med svansen i en olycka? Olycka? Det var ingen olycka. Det var ett skamligt, kallblodigt dåd. När han var yngre? Mycket yngre. Skar de av hans svans? Varför? Det var modernt att göra så då. Det kallas kupering. Jag skulle ha kallat det grymt. Jag kan ju inte vifta bort flugorna. Aj! Och de bits hårt. Varför skär inte folk öronen av sina barn? Det ser smart ut. Eller nästippen. Det kan ju vara ett käckt mode. Vilken rätt har de att plåga och lämlösta oss? Sluta klaga! Du ska alltid klaga. Och vem är du? Det där var faktiskt min box en gång. Jag är ledsen. De satte mig här. Var inte ledsen. Bara stick. Strunta i det. Sån är hon mot alla. Fröken Flora, fröken Jesse vågar inte rida henne längre. Hon har en ovana att hon bits. Det är därför du är här. Jag vill inte att hon skulle bli arg. Hon överlever. Du kommer att trivas här. Det finns inget bättre ställe än Berwick Park.
verkar han, Jan? Topklass, herrn. Snabb som en hind och bra i humöret också. Han kan styras med verklig lätt hand. Vad ska han heta? Varför inte Ebonit? Han är så svart som skokräm. Jag tycker Blackbird som farbror Max häst. Han är så mjuk och så vacker. Jag vet, vad säger ni om Black Beauty? Black Beauty blir bra. Jag sa ju att de var snälla. Jo, visst är de snälla. Och du får inte tro att jag klagar. Men jag har vant mig vid frihet. Det känns inte så bekvämt med alla dessa remmar. Och skygglappar. Vad vill de inte att vi ska se? Ta det lugnt, Beauty. Du vänjer dig. Och vi får några timmar för oss själva på söndagar och springa bland äppelträden. Mums, äpplen! Black Beauty gillade söndagarna. Trots att maten var bra på Berthwick och stallet luftigt och ljust, gick inget upp mot frihet. Total frihet en varm sommardag. Finns inget som färskt gräs, kan ni veta. Bra för matsmältningen. Oj, oj, här kommer fröken Surpuppa. Vi ses. Hej, Guldsvans. Fint väder idag, va? Hör på, Beauty. Jag vill be om ursäkt för mitt uppförande. Jag har inte varit snäll. Gör inget. Jag hade inte heller varit så glad om någon tagit min plats. Jag tror nog inte du förstår. Det finns ett skäl till att jag bits ibland. Ingen häst eller människa någonsin varit snäll mot mig. När jag var 4 år hade jag redan haft 4 ägare. Och innan jag kom hit hade jag en husbonde som var en förnäm man. Och han ville att jag skulle ha kandarbetsel. Du vet säkert inte vad det är. Men jag kan berätta att det gör hemskt ont. Man har en kort tygel så att huvudet hålls högt. Om man har 2 betsel istället för 1. De var vassa och skadade tungan och käken. Jag kunde knappt andas. Jag blev nästan tokig av smärtan. Den natten slet jag mig. Och sparkade mig fri. Jag visste att jag inte skulle få stanna där. Men jag struntade i vad som hände med mig. Från den dagen så bits jag och sparkade ibland när någon ska sätta på betset. Jag kan inte hjälpa det. Jag är så ledsen för din skull. Men jag har tur. Jag har träffat dig. Kom ni båda. Vi springer ner till äppelträden. Jag tror vinden har blåst ner några äpplen. Ju längre Black Beauty var på Berthwick, desto gladare och stoltare blev han. Godsägare Gordon och hans fru behandlade sina djur mycket väl. Beauty började förstå vad Guldsvans menade när hon sagt att hon haft tur. Ett nöje att rida dig, Beauty. Bättre häst finns inte på denna jord. Bäst vi rider hem nu. Thank you.
Vänta! Vad är det, Beauty? Vi måste sätta fart. Stopp! Bron har spolats bort! Spolats bort? Gick mitt i tu. Tur att ni inte fortsatte. Hade det inte varit för min häst kunde ni fiskat upp mig ur floden nu. Du räddade mitt liv, Beauty. Stort tack. Vem är det med John? Den nya stallpojken. Stallflickan, menar du? Jag rider bra, herr Manley, och jag älskar hästar mer än allt annat. Då har du kommit rätt, Jenny. Där är Sir Oliver. Guldsvans, glädjeskutt och Black Beauty. Hej! Hälsa på Jenny nu. Håll den, min tös. Den är tyst när den är på väg, men när den är här gör den väsen av sig. John! John! Vad är det här? Vad står på? Det är fru Gordon. Hon har blivit sjuk. Du måste hämta Dr. White. Ge honom denna. Han vet vad det är. Sadla Black Beauty. Skynda! Se nu till att doktorn får det här. Jag ska. Jag borde göra det själv om jag kunde. Det blir nog bra, herr Manley. Jag ska göra exakt som ni sa till mig. Snabbt som vinden, Jenny. Finns ingen tid att förlora. Full fart, Beauty. Du klarar det. Jag vet att du kan. Flyg! Spring för livet, Beauty! Vad står på, lilla vän? Det är fru Gordon. Hon är mycket sjuk. Herr Gordon bad mig ge den här. Hon dör om ni inte kommer. Jag kommer genast. Får jag låna din häst? Min son har min. Han är ganska uttröttad. Han behöver vila. Jag har nog inget annat val. Black Beauty är en fin häst. Han klarar det. Se till att någon tar hand om honom när ni kommer fram. Självklart, unga dam. Du har gjort ett strålande jobb. Flyg, Beauty. Flyg. Det var den snabbaste häst jag någonsin har ridit. Doktorn, skynda er! Det var snabbt. Hämta andan nu bara. Så ja. Så ja, jag har dig. Stackars Beauty. Du räddade fruns liv. Ja, det gjorde du. Vila nu. Jag ska ge dig varm välling. Du måste ha förskräckligt ont. Gamle John vet vad han gör. Lita på det. Det var bra gjort, Beauty. Vi är stolta över dig.
Jag är så trött. Vi kan inte göra mer, Jenny. Resten beror på Beauty. Det är mitt fel, herr Manley. Jag red honom för hårt och sen doktorn. Shh, barn. Du gjorde inget fel. Hade Beauty kunnat tala hade han själv bett doktorn sitta upp i sadeln. Jag hatar att se honom så här. Han är... Jag älskar honom. Jag också. Den här hästen är min stolthet. Och detsamma gäller säkerligen också godsägargården. Jag går och sover lite. Kom och hämta mig om han skulle bli sämre. Ja då, herr Manley. Upp med hakan nu. Det här går nog bra, ska du se. Dö inte, Beauty. Ge inte upp. Du får inte. Oh, Beauty. Om du bara var min egen häst.
Bilda kedja! Langa vatten! Var är Beauty? Där inne! Jag fick inte upp honom! Jag försöker en gång till! Jenny! Beauty! Jag är här! Var är du? Beauty! Kom upp, Beauty! Upp, snälla! Stå upp! Jag vet, du klarar det! Jenny! Hur är det med dig, Jenny? Jag mår bra. Beauty, men var är jag här någonstans? Va? Du är en modig en, Jenny. En hjältinna. Beauty mår mycket bättre nu, inte sant? Tack vare dig lever alla. God morgon, John. Jenny, det blev en lång natt. God morgon, Herrn. Hur mår fru Gordon? Bättre, men jag har dåliga nyheter. Doktorn säger att hon måste flytta till en varmare plats. När då? Ja, så snart det går att arrangera. Där reser vi. Åker inte alla? Det är tyvärr inte möjligt, kära Jenny. Jag säljer Birtwick och hästarna. Åh, nej! Jag är ledsen. Jag menar... Jag förstår hur det känns, barn. Men det kan inte hjälpas. John, jag vill tala med dig. Åh, min kära Beauty. Jag kommer att sakna dig. Men jag finner dig igen. Jag lovar. Tro mig. Medan Glädjeskutt och Sir Oliver skickades till prästgården var det lite svårare att hitta ett hem till Guldsvans och Black Beauty. Till slut såldes de som ett par för att dra Lady Westmonts vagn som hon åkte i till sitt förnäma lantställe. Efter att ha blivit inkörd av kusken Herr York mötte Beauty och Guldsvans godsägarinnan för första gången. God dag, my lady. York, du måste hålla upp deras huvuden högre. Det här det duger verkligen inte. Ja, jag ber om ursäkt, my lady. Men de här hästarna har inte tyglats på ett tag. Och husbon sa att jag skulle ta det lugnt med inlärningen. Gör som jag säger. Som ni vill, my lady. Jag kan nog spänna dem lite till. Så, ja, Guldsvans. Klart, my lady. Och ta kandarbetsel nästa gång.
det lugnt, Gullsvans. Du tröttar ju bara ut dig. Är inte du upprörd? När du får det betslet i mun så förstår du vad jag menar. Kanske jag kan övertyga frun att inte ha det. Jag känner hennes typ. Hon vet säkert ingenting om hästar och bryr sig inte ett dugg om oss. Hon vill bara följa modet. Men husbond bryr sig. Han sa det till York. Spelar ingen roll, Beauty. Och jag finner mig inte i det. Jag gör inte. Deras huvud någon gång. Nu har de kandarbetsel, my lady, som ni önskade. Spänn in dem mer då. Mina hästar ska gå med stolthet och stil. Men jag har spänt in dem, my lady. Nu gör du precis som jag säger, York. Sluta nu med nonsenspratet och höj deras huvud genast. My lady. Gör nog lite ont, Beauty, men försök att stå ut. Så ja, Beauty. Krångla inte nu. Så ja. Nedranstyklar! Aj, nej! Men vad hände? Vad i hästarna jag? Nej, men hjälp mig! Hjälp mig någon! Släpp honom! Lugn, flicka! Stopp! Sätt fort, kan du inte få loss eldorden så kapa dem! Skruva loss svangstången! Han är skadad. Lord Westmoreland ska få höra det här. Kör hem mig. Är det illa? Det är ett djupt sår. Men leden verkar i alla fall oskadd. Lite vila gör nog susen. Det får han så mycket han vill. My lady vill nog inte ha en skadad häst i stallet. Ledsen, Beauty. Så fort du är bättre så får du flytta. Och den andra då? Äldste sonen ska använda henne till jakt. För övrigt så vill Lady Westmont tala med dig. Det är mitt fel, Beauty. Förlåt mig. Det är det inte, Gullsvans. Det är fruns fel som tvingade på oss det där hemska betslet. På grund av mig så skickas du bort och jag förlorar min enda vän. Min kära Beauty. Jag glömmer dig aldrig, Gullsvans.
Black Beauty glömde aldrig Guldsvans, men han fick aldrig veta vart hon tog vägen. Vad Beauty beträffar förde slumpen honom till hans nya hem och nya jobb där han stannade i många år. Black Beauty hade köpts av Jeremias Barker, en hyrkusk i London. Jeremias lärde Beauty att dra vagnen och såg noga till att seldon och tyglar satt bekvämt. Inga kandar och ingen kindkedja. Bara ett enkelt träbetsel. Beauty var mycket tacksam. Jeremias var en duktig kusk och tänkte lika mycket på hästen som på sig själv. Jeremias och Black Beauty blev goda vänner. Vet du varför världen är så här ond? Därför att det är så jäkla kallt naturligtvis. Det är för att folk bara tänker på sig själva och inte bryr sig om att hjälpa de svagare eller avslöja skurkarna. Sant, sant. Min åsikt är, om vi ser grymhet eller övergrepp som vi inte kan stoppa och inte gör det, är vi precis lika skyldiga. Gott nytt år, era slashasar! Oj, oj, oj! Är det inte chaskinsam? Se vad katten släpat in! Hej, Sam! Tjena, läget! Har du lite varm soppa till en kall kusk, va? Det gamle vän. Beauty, är det du? Guldsvans. Jag tyckte att jag kände igen dig, men du är så gammal, sliten. Det är sant, min vän. Tiden har farit hårt fram. Lady Westmonds son red mig hårt, slet nästan ut mig. Jag har sålt så många gånger att jag har tappat räkningen. Stackars Guldsvans. Kusken som äger mig nu kör dag och natt, till och med söndagar. Varför finner du dig i det? Du fann dig ju aldrig i dålig behandling. Ja, jag orkar inte göra motstånd längre. Det finns ingen styrka kvar i mig. Nej, säg inte så. Men vi fick mötas en sista gång. Och vi kommer nog aldrig att se varandra igen. Rör på dig nu. Året har en timme kvar att tjäna en skilling på. Vi vill åka ner till West End. Hej då, gubbar. Vi ses. Varsågod, mina herrar. Du kanske måste vänta på oss utanför. Vi betalar bra. Väntar jag mig också. Skulle vara borta så länge så hade jag aldrig tagit upp dem. Såja, såja. Vinna eller försvinna är inte längre frågan. Utan vad ska vi göra med vinsten? Tackar min gode man. Till Bristol Manor, låt det gå undan, kusk. Vi vill vara hemma innan nyår. Nya året är redan 2 timmar gammalt, herrn.
Då är det bäst att vi skyndar oss. Ut och gå om det går för långsamt. Kom nu, Beauty, upp. Du fryser ihjäl. Hjälp mig. Ledsen, gamle gosse. Ditt onda knä. Blir ingen mer körning för din del. En hästmarknad är en trevlig tilldragelse. Men inte för en häst. Det ljugs mer och bedras mer än man kan föreställa sig. Söta små märrar som skrittar omkring, stiliga hingstar som går runt i ring. Bild och tam, gammal och ung, mild och tuff, alla är kung. På hästmarknaden, alla på plats. På hästmarknaden, vilken härlig syn. Alla hästarna som visas upp för dig står där spänt och hoppas att de måste ta mig. På hästmarknaden, yeah. På hästmarknaden. Somliga sparkar bakut, andra väntar tyst, medan köparna ger ett bud som är schysst. Krassar med hovarna, ser sig omkring. De väntar med benen fulla av spring. På hästmarknaden, alla på plats. På hästmarknaden, vilken härlig syn. Alla hästarna som visas upp för dig, de däggar nu lyckligt, det är klart de tog mig. På hästmarknaden, på hästmarknaden, på hästmarknaden. Om det inte vore för ditt knä hade du redan varit såld. Pappa, se! Får jag klappa? Visst får du det. Han är snäll som ett lamm. Får jag honom, pappa? Ja, jag vet inte. Han är ju rätt gammal. Tyvärr kan jag inte göra en gammal häst ung. Men den här gamla hästen har år av erfarenhet som en yngre inte har. Han är inte så gammal. Willie. Snälla, pappa, ge honom en chans. Er pojke har rätt känsla. Min häst har ett hjärta stort som hela England. Hur mycket? 25 pund, herrn. 20? Nej, 23 pund och han är er. 21 då? Och inte en penny mer? Topp. Och tack så mycket, pappa. Jag ska sköta honom, jag lovar. Vad ska han heta? Han heter Black Beauty. Ja, det stämmer precis. Hur visste ni det? Skulle jag kunna glömma? Jag heter Jenny. Beauty och jag är gamla vänner. Du känner inte igen mig, va?
häst, mamma. Titta! Vi gick igenom mycket hos Gordons, inte sant, Beauty? Jag glömmer det aldrig. Men jag sa ju att jag skulle hitta dig en dag. Eller hur? Välkommen hem. Hon? Det ska jag berätta. Hon heter Guldsvans. Ni gjorde ett gott val. Du ser allt det som förut.